Viktor, vi är på guldfynd. Fattar du vinkeln? Ja, det är snart mors dag. Alltså, du ska ju fatta vinkeln. Vilken vinkel? Vinkeln? Vinkeln? Vi ska... Den här vinkeln? Alltså, du är så jobbig. Vinkeln? Inte vinkel. Han fattar inte vinkeln att jag vill ha en ring. Är det här vinkeln? Den här vinkeln snackar jag. Det var fint. Men det här är förlovningsringar. Ja, men alltså jag ska förlova mig. Så med vem då? Med... Dig själv? Med mig själv. Ja, hon inte väldigt mycket. Men jag vill göra det lite speciellt. Överraska henne på något sätt. När hon minst anade, det hade varit som roligast. Så man försöker ju kolla vad hon vill ha för ringar och sånt där. Men man mörkar lite kanske.